Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet invändigt nummer 1, Sound of Matchtown, utifrån snabb start från favoriten nummer 8, Herold As. Sedan följer nummer 7, Taisi Moni 2, Shipping. Galopp har vi haft för nummer 4, Cider Dust. Ur första kurvan 8 Herold As med 7 Taisi Moni närmast. Tredje häst i ett Sound of Matchtown, fjärde nummer 2 Shipping. I andra spår sedan nummer 6 Overall. Första 500 öppnas efter en 11,1. Det är 8 Herold As som leder med 7 Taisi Moni på utsidan. Tredje häst i ett Sound of Matchtown, fjärde 2 Shipping. Invändigt sedan 3 Civillo som utvändigt tar 5 Top Winner. Och så avslutar 6 Overall. Drygt 800 meter kvar. Nummer 8, Herold As, och nummer 7, Taisi Moni, några längder före ett Sound of Matchtown och 2 Shipping. Sedan som femte häst 3 Civillo. Sedan har vi också 5 Top Winner, 6 Overall. Kilometertid snabba 1:12,6 med nummer 8, Herold As, och 7 Taisi Moni där framme. Allt jämt några längder före ett Sound of Matchtown och 2 Shipping. På väg in i slutsvängen är det 8 Herold As och 7 Taisi Moni sida vid sida. Som tredje häst 1 Sound of Matchtown, som fjärde nummer 2 Shipping, som femte nummer 6 Overall. Drygt 300 meter kvar, hästarna kommer strax in på upploppet. Längden till godo har nummer 8 Herold As på 7 Taisi Moni. Nummer 8 Herold As rycker undan någon längd i början av upploppet före 7 Taisi Moni. Längre ut försöker nummer 2 Shipping, invändigt kommer 6 Overall. Men det är nummer 8 Herold As 100 meter från mål. Några längder före nummer 6 Overall som kommer närmare och närmare sista biten. Nummer 8 Herold As håller undan. Kvällens andra race, ett montelopp. Det vinner Herold As. Conny Logauer tränar och här står Ina Aho. Grattis! Tack så mycket! Det är en bra träffprocent för dig när du rider Connys hästar. Ja, de är vältränade så jag är jätteglad. Loppet ikväll då, vad säger du om det? Ja, han öppnade ju väldigt fort och jag försökte dämpa så mycket jag kunde. Men det kändes som att jag lekte lite med mig, men det gick bra. Det såg ut som det var någon på utsidan där som inte tillät det var för mycket fred i ledningen. Ja, precis. Att det gjorde att han blev lite för het då, men det var ju bra att det gick bra ändå. Vad känns han in på upploppet då? Nej, det kändes som att han slappnade av lite, men sen... Alltså, jag var aldrig orolig så sett. Skönt va? Ja, jätte. Stort grattis. Tack. Ina Hau i segersadeln när Herold As vinner. Och det är Conny Logauer som tränar.